Vad gör en serviceman? Vilka är de? Och vad betyder de för åkarna? I den här serien får vi en inblick i jobbet som görs när andra sover av människor som sällan syns när segrar firas. Det är väldigt härligt att ha en fin relation med sin service. Det är ändå den som är med en närmsta sekunderna innan man ska ge sig ut. Men det är ändå viktigt att ha ett väldigt bra samarbete tillsammans med han eller hon. Men att man har en ärlig feedback. För det är väldigt mycket som sitter i materialet och de här finjusteringarna för att allt ska kännas perfekt och i olika underlag. Servicen är ju verkligen A och O att hitta någon man litar på som funkar bra. Men för mig så handlar en service om såklart att den har full koll på material. Man provar ut olika för olika väder och för olika snötyper. Att den är nyfiken, att den är uppdaterad och att den verkligen hänger med i utvecklingen, för det utvecklas hela tiden materialet och pjäxor och skidor och bara liksom senaste åren så har det ju hänt jättemycket. Men sen också ett otroligt stöd för mig mentalt. Den är alltid med. Och min service under de här åren har verkligen också varit som en tränare. Det blir en person som egentligen är nästan lite allt möjligt. Den är ett mentalt stöd, den har koll på ens material och lite av en tränare. Och en man jobbar väldigt nära.